Don't you feel the pulse? Hallå då och välkomna till här på kanalen. Till en ny video här på YouTube. Jag kan hoppa över. Eller va? Eller ska vi ta det? Det kan jag också. Ja. Är det Simon Kopp jag antar mig? Va? Nej, kan någon hoppa över till officen? Inte jag, usch, jag vill inte vara man. Inte jag. Okej, vi väntar, det blir random då så här. Random, man vet inte vem som hoppar över. Nu har alla hoppat till oss. Youtuben, okej vi väntar i 20 sekunder. Hallå då, välkommen till en video här på YouTube. Ja, jag spelar ju in. Yeah. Nej, inte såna här kladd i korven. Korven. Vet vad jag har sagt om såna här. De här blir bra. Bättre. Sure. I can't see anywhere from me. Oh, jag är röd. Åh, oh, nej, jag var blå. Åh nej, jag har varit blå. Ska vi köra nu? Ja, vi spelar in. Bra. Okej, gå på foton. Det är jag som är den. Nej! Helvetes jävla. Det var jättelätt. Ja, men det är lätt när man är några. Ja, vi är fan bara två. Det var fan jättelätt. Kan ingen bättre. Du, Simon, om du blir futon, då jävlar ska du köra. Ja då. Kan ska ni bättre eller? Jag ska vem som gjorde oxfilé igår kväll. Ja, det var jag det. Nej, skoja. Mm-hmm. Ja, jag är futon, ja. Bra. Okej, okay. jag åker bakom dig då. Mm. Men nu kan ju korven vår plan. Ja, skit i det. Men han vet inte hur vi kommer köra. Men det vet du. Hello. Jag kan köra lite så här vinget en liten. Åh, bang! Och så är det bättre! Det var ju skitlätt! Ja, det var ju skitlätt! Kan du inte bättre än det där? Jag körde rakt in i det! Kan du inget bättre? Oj, oj, oj! Tog du det där från mig nu också, oj! Oj, ja! Kolla, nu börjar Fridolf bli lite aggressiv också. Jag bokmarkar! Nej, jag har inte bokmarka! Jag bokmarkar nu nästa runda. Det är nu Fridolf bara. Jag tog bara två lopp. Jag tog fyra tror jag. En lopp. Ja, men till såna här då. Ska vi bara filma denna gång? Alltså när vi kör det här eller ska vi köra? Åh nej, nu är inte jag förutom. Fuck. Okej. Okay. Fokusera på förutom. Nej, jag missade han. Yes! Fridolf förstörde fan. Hejdå! Yes! Det där var det läckaste! Okay. Kan ingen bättre än det där? Jag ska bokmarka nu, hinner jag? Jag hann bokmarka, nice. Oj, oj. Här på YouTuben, nice. Fridolf, han kunde fan inte köra alltså. Nej, när jag körde då gick allt bra. Mm. Flappar någon av er helikopter nu? Ja. Va? Jag kör Panton. Och jag kör... Pan. Jag kör någonting. Det är du inte Panto. Nej, det är Fripa, hur kan du veta det? Släppa i det, han ska inte krocka på mig sådär. Sådär. Det täckte jag fan, Free Gaming hette han. Undrar om det är. Match winner. Ja, men det var en liten kort video detta. Men, ja, tack för att titta. Kom ihåg tävlingen. Tack, kom ihåg tävlingen. 515. Shoutout tävling. Ja, prenumerera, likea, dela, vi hörs. Hej då.